Tjena som anställd till oss och välkommen tillbaka till Java Bucket Coding Blocky Brabadabadabadabba Java Tjena som anställd och välkommen till en Java Bucket Plugin Coding Praff. Tjena som anställd till oss och välkommen tillbaka till Plugin Bucket. Tjena som anställd till oss och välkommen till en Bucket Coding Bucket Plugin Coding Tutorial. Yes. Och idag ska vi lära oss lite om velocities. Så det första är det att en velocity, som ni kanske vet, det är hastighet på engelska. Och det kan man också använda i kodning, till exempel för många av er som spelar på PvP-server vet att till exempel när man går på en svamp så flyger man upp i luften. Då använder man velocities för att göra så att hastigheten upp i luften, liksom den höjs, så man liksom bara flyger upp. Men vi kommer inte göra med sponge idag, utan vi kommer göra så om man högerklickar med en pinne så flyger man lite framåt. Eller man flyger upp i luften. Så ja, det första vi ska göra är att vi har en main klassfil här. Jag tycker vi gör en ny klass, för den här är ganska så här, ja, det är så mycket här så det ser inget bra ut. Och ni undrar hur jag fick den här svarta bakgrunden, så jag laddade ner ett plugin till Eclipse. Ni behöver inte oroa er, det är exakt likadant för er fast bara andra färger. Okej, så vi börjar med att högerklicka på YouTube. Högerklicka på packagen. New. Class. Och så kan ni döpa den till... vi kan döpa den till stick. Vi döper den till velocities. Så... Och det första vi gör det är att vi gör implements listener och då importerar den listener och det är den man behöver för att kunna registrera events. Så när ni har gjort det och importerat den borde det se ut så här och sen gör man så här då, main plugin och sen sån där en roligt kolon. Vad det gör det är att main, det heter ju våran första klassfil här med onenable och sånt här. Vi döper den till plugin så vi kan liksom nå den via den här filen. Så vi inte behöver skriva main utan vi kan bara skriva plugin. Och sen gör vi en constructor. Och en constructor är en sak som gör så att allting i den här klassfilen hamnar i main-filen. Så för att göra det då skriver vi public velocities. Och det är då vad den här klassfilen heter. Ifall ni inte har döpt den till velocities så ska ni ha ert klassfilnamn här. Och sen parenteser, main, döper den till instance. Det spelar ingen roll vad ni skriver där istället för instance. Och sen sån där den tecken. Och så skriver ni plugin, alltså den där, main, är lika med instance. Okej, så nu är det klart. Så det vi ska göra nu. Att vi ska göra at event handler. Och jag har förklarat i en tidigare video vad event handler gör. Men den hanterar events. Och events det är saker som händer kan man säga. Då ska vi public void on click. Kan vi döpa den? Och sen player interact event. E. Så där ser vi sådana. Men nu måste vi importera event handler och player interact event. Och det vi ska göra nu är att vi ska göra så här. Player. Alltså, sen är lika med E, det som vi har tagit där uppe. Get player. Och då måste vi importera player. Och jag ska förklara lite vad det här gör. Player, det förklarar vilken typ player, alltså player, den här player, det förklarar vilken typ den här saken är. Så ifall du skulle ha string player då skulle det inte vara en spelare utan det skulle vara en text. Så ja, men det skulle inte funka för det står get player då man skulle inte. Ja, men det skulle inte funka, men i alla fall det här nämner vad det där är och i lika med tecknet betyder att det är e.get player. Så tekniskt sett så kan vi skriva e.get player så varje gång vi ska göra någonting. Men det är mycket smidigare att skriva bara player. Så ja.
Och sen gör vi action, action. Det är samma sak där. E.get action. Och action, det är då vad som händer. Och ta inte någon av de här tre högsta. Ta den här org bucket events.block. Och sen gör vi en if-grej. If-grej. Action. Dubbel är lika med. Stort A i action. Punkt. Right click air. Och det är, och då när man gör sån här, då betyder allting som är här inne, det händer ifall man högerklickar i luften. Och sen ska vi också göra, för att kolla så att spelaren har en pinne i handen, så gör vi if player get item in hand. Och då får vi alltså vilken item spelaren har i handen. Och sen tar vi punkt get type lika med, dubbel är lika med material.stick. Och den delen är ganska självförklarande. Men get type, det är man får liksom typen, eller jag vet inte. Men jag vet inte hur jag ska förklara, men det är liksom get. Det är typ som get block, fast det är en item istället. Så ska vi se här. Och nu, allting som händer här inne, det händer ifall man högerklickar i luften och håller i en pinne. Så det vi ska göra nu är att vi gör player.set velocity. Och här kan man göra på flera sätt. Man kan antingen göra så att man åker framåt där spelaren kollar, eller så man bara åker rakt upp i luften eller mot X eller Y. Så vi gör den simpla versionen. Den andra är ju lite för avancerad, men jag kan visa den också som en bonusgrej, men den är ganska avancerad. Så vi gör new vector. Det här är då den enkla. Och så här då. Då är det tre stycken ints. Och en int är då en siffra. En siffra. En int är en siffra. Och det där är då x. Och det där är y. Och det där är z. Alltså koordinaterna i Minecraft. Så y, ifall vi vill upp i luften, då höjer vi yn. Såhär, då höjer vi yn. Ifall vi vill åka mer åt x-hållet i Minecraft, då liksom, då ändrar vi den här inten. Men det vi ska göra nu är att vi ska ändra i inten så vi flyger upp lite i luften. Så vi ändrar den till 1. Nej, vi ändrar den till 2. Ni kan ändra den till vad ni vill, men det kommer flyga olika högt då. Så ja, tekniskt sett borde det funka nu. Fast vi behöver gå tillbaka till main-filen. Och under on enable så ska ni skriva... vi kan skriva längst ner. Så get server. Get plugin... Oh, fint jag stavar. Okej. Get plugin manager. Och sen register event. Så det betyder att man registrerar event. Och de eventen är i velocities-filen. Så det är vi new velocities. Och inom parentes this. För att den ska skicka filerna hit. Och sen this igen. För att... eller den där är för att den har en constructor. Och det är därför att den ska skickas till den här klassfilen. Så nu, vi tar den och drar in den till våran server. Så döper vi den till YouTube tutorial. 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 Så, oj. Så. Finish. Så. Och förresten, innan vi prövar här så måste vi ändra våran build path till den senaste. För det här är CraftBlock 1.6.4 och då finns det risker för att pluginet inte fungerar lika bra längre. För att det är en gammal version. Så, men det här är bara ifall ni har en 1.7.4 eller 1.7.2 server. Annars behöver ni inte göra det här. Så det är vi, högerklickar vi på den. Då ser vi remove from build path. Då tar vi bort den. Nu kommer vi få errors överallt. Oroa er inte. Nu högerklickar en gång till. Add external archives. Och sen tar ni den senaste versionen av CraftBucket. Och det är då den här. 1.7.2 är 0.3. Det är i alla fall den senaste när jag spelar in i alla fall. Så, nu så exporterar vi en gång till. Och nu har vi då den senaste versionen av Minecraft. Så nu ska jag bara starta min server. Okej, nu är vi i spelet. Och vi har en pinne i handen. Så här är en pinne. Så. Och så går vi in i game mode 0. Och nu så är det sanningens ögonblick. Nu ska vi högerklicka i luften och se vad som händer. Så nu högerklickar jag i luften. Och nu flyger jag upp. Precis som jag ville. Man kan också ändra den så man inte flyger lika högt. För då dör man till slut.
tjena. Ni stirrar på mig, ni är ganska läskiga. Okej, men nu ska vi visa en lite mer avancerad versionen. Ifall man vill göra så att man flyger åt det hållet man kollar. Ska vi gå tillbaka till velocities. Och då tar vi bort hela den här new vector-saken. Så. Men det här behöver ni inte göra. Det här är för de som vill lära sig lite mer avancerad kodning. Så det gör ni så här. Det här blir då x. X-valuen. Eller x-inten. Alltså x-koordinaterna. Det är player. Get location. Då får man vart spelaren är. Och sen get direction. Och då får, eller direction. Och då får man och vilket håll spelaren kollar. Och sen ger vi multiply. Och då multiplicerar vi hans, vart han kollar med, låt oss säga, 3. Och då kommer våran x och z. Den kommer också, eller spelaren kommer alltså att flyga åt det hållet han kollar gånger 3. Så han kommer liksom flyga fram gånger 3. Det är svårt att förklara, men i alla fall. Och sen punkt set y. Och det är alltså in, det är self-explanatory. Och sätter vi den på 2. Eller sätter den på... Vi sätter den på 1, för jag vill inte att de har så fall damage. Så nu exporterar vi den en gång till. Och nu går vi in på servern och reloadar. Det är viktigt, annars kommer ingenting funka. I stick 1. Så tar vi en stick och högerklickar i luften. Och då borde det här funka, så vi gör så här. Så. Nu flyger jag åt det hållet jag kollar. Jag kan hoppa hitåt. Wow. Jag kan hoppa ditåt. Och just nu så kan man spamma den också. Det är lite kul. Wee. Så man lite som en man skulle kunna göra typ ett kit HG. Oj, för länge sånt nu. Jag är OP, what the fuck. Ah, ja. Men i alla fall, där ser ni hur det funkar. Ifall ni vill göra så man bara kan hoppa en gång, då lägger man till så här: if player is on ground, och det gör man. Och då gör man så det här bara funkar ifall spelaren står på marken. Det är så. Exporterar vi en sista gång för den här videon. Logga in / reload, och hur flyger jag? Ja, det är en väldigt bra fråga. Och sen så här skickar vi musiken. Och nu kan vi inte hoppa flera gånger, nu kan vi bara hoppa när vi är på marken. Så ja, det var allt för mig. Jag hoppas ni lärde er någonting från den här tutorialen. Och skriv gärna i kommentarerna vad nästa video ska handla om. Det hjälper mig sjukt mycket, för jag vill ju lära er vad ni vill lära er. Jag vill hjälpa er. Det är liksom, jag gör det här inte för min skull, jag gör det för er skull. Så gärna ifall ni vill lära er någonting, så kommentera det. Och hej. Så ses vi i nästa video, så ni får ha det så bra. Och gott nytt år från Therese.